Så där, jag ska lösa den här ekvationen algebraiskt. Och eftersom att jag ser att det här är en fullständig andragradsekvation så löser jag den här med pq -formen. och Då får jag att x är lika med halva koefficienten före x, alltså minus 1. Plus minus roten ur minus 1 till kvadrat. Det är ju 1. Minus 24 blir plus 24 här. Så jag får 25 under roten tecknet. Så x är lika med minus 1 plus minus roten ur 25. Roten ur 25 är 5. Så x är lika med minus 1 plus minus 5. Så jag får två stycken lösningar här, minus 1-5 minus fem, som då är minus 6 och x2 är då 1-5 som är plus 4. Så där har jag mina lösningar. Svar, x1 är lika med minus 6, x2 är lika med 4.